Kalle, då kör vi en liten rörelsepaus igen då. Jag tänker att vi ska bli varma och goa i kroppen och få lite mer energi. Det är det som är tanken. Vi börjar med att klappa på foten. Vi kör en liten stund till. Bra där. Härligt. Snyggt. Nu blir det lite balans. Och nu ska vi snurra på fötterna. Ja. Och så kör vi åt andra hållet. Bra. Jättebra. Snyggt. Skaka loss lite. Så tar vi andra foten. Snurrar vi på fötterna. Det brukar kännas jätteskönt när man har suttit mycket. Ah, andra hållet också. Ah, jag ser att du har det lite tufft. Härligt. Vi lägger händerna på axlarna och vi drar ihop. In med magen och drar ihop. Och öppnar upp. Drar ihop ordentligt. Och öppnar upp. Härligt. Och öppnar upp. Några till. Två kvar. Bra. Skaka loss lite. Och så ska vi försöka oss på en sån här Maja med balans. Maja med balans. Maja. Balans. Maja. Ja, men det är jättehärligt. Vi kör några till. Snyggt. Och en till då. Bra. Och så ska vi bara röra lite mer på axlarna så här. Börjar bli lite varm va? Åh, härligt. Andas in. En gång till. Och så skakar vi lite händer. Den var ju du riktigt bra på. Den kunde du sen förut. Ja, men bra. Härligt. Tack för nu.